När jag presenterar live på PowerPoint, då kan mina åhörare koppla upp sig och själva få det jag presenterar på sin skärm. Och där kan jag be dem att interagera med mig. Jag kan till exempel be dem att de skickar en tummen upp ifall allting är glasklart. Eller en förbryllad gubbe ifall det inte är glasklart och jag behöver prata lite mer om det. Och det finns ju andra saker man kan skicka också. Men det allra mest användbara i det här, det sker faktiskt inte hos mig som får den här något trubbiga möjligheten att interagera med de som lyssnar på mig. Det allra häftigaste, det sker på mina åhörares skärmar där de faktiskt får en realtidstextning av det jag säger. Och den här realtidstextningen kan var och en välja att få översatt till det språk man föredrar. Och då blir det alltså en direkt översättning via en översättningstjänst. Vilket kan göra det enklare att följa med oavsett om man har svårigheter att hänga med på grund av språket eller om man har svårigheter att hänga med på grund av en hörselnedsättning. Det är också så att om jag har till exempel länkar i min presentation så kan mina åhörare klicka på länken på sin egen skärm för att utforska det lite närmare. Och de som lyssnar på mig har möjlighet att gå tillbaka till en tidigare bild ifall det är så att man inte kommer ihåg vad som stod på den bilden eller vill se den igen. Men också alltid möjlighet att gå tillbaka till den aktuella bilden, alltså den som jag just då pratar om. När jag är färdig med min presentation så går jag ner här i hörnan och väljer att jag vill avsluta live-sessionen. Och då kommer det automatiskt upp en liten kort enkät hos mina åhörare där de ombeds ge lite respons på presentationen. Inte helt dumt faktiskt. Och det här är riktigt enkelt att få igång. Jag ska gå ur presentationsläget och visa hur jag fick igång det. För det första är det så att du måste befinna dig i PowerPoint online. Det här funkar inte att göra i den vanliga nedladdade PowerPoint utan du måste använda online-versionen. Och sen är det två superviktiga inställningar att tänka på. Och bägge två hittar du på bildspelsfliken. Och den ena inställningen det är att innan jag börjar prata så måste jag tala om för PowerPoint vilket språk jag pratar på. För det kan den ha svårt att identifiera annars. Och då klickar jag på neråtfilen här vid inställningar för undertext och väljer talat språk. Och så kontrollerar jag att det språket som jag har tänkt prata på är markerat. Det var det redan. Och den andra inställningen som är viktig det är att på samma flik så finns det en presentera live-knapp. Och här klickar jag på neråtfilen och så väljer jag målgrupp för presentationen. Och då tycker jag det är en väldigt bra idé att faktiskt använda målgruppen vem som helst. För om jag använder målgruppen endast personer i din organisation så blir alla åhörare tvungna att logga in för att kunna få upp presentationen på sin skärm. Och det kan ju bli lite bökigt och göra att jag tappar folk precis i början. Så jag föredrar att ha den här inställningen vem som helst. Och jag tänker också att det här är ju ingenting jag behöver vara bekymrad över. För det är ju alltså inte så att jag publicerar det här på internet utan den här länken som genereras den är bara tillgänglig precis under den tiden som jag har sessionen igång. Så fort jag trycker avsluta session så finns inte min presentation tillgänglig längre. Och sen är det bara att trycka på presentera live-knappen för att komma igång. Och om jag nu är i en fysisk lokal så är ju absolut det enklaste för mina åhörare att de helt enkelt använder QR-koden för att ansluta. Om jag ska köra det här via Zoom till exempel så finns det lite olika sätt att lösa det på. Antingen kan jag dela hela min skärm i det här läget och då kan man ju ändå se QR-koden och ansluta. Men jag hade nog valt att göra så här istället, att jag går upp här och så kopierar jag länken genom att klicka på den här knappen för att kopiera länk. Sen trycker jag på fönstertangenten på mitt tangentbord. För då får jag upp mina Windows-menyer och här nere hittar jag ju mitt Zoom-möte. Så jag klickar på mitt Zoom-möte för att komma in i det.
Och sen så väljer jag att jag går in i chatten. Och här tar jag och klistrar in länken jag nyss kopierade och skickar den. Så kan alla klicka på länken i chatten. Och sen är det ju bara att köra igång här nere med visa bilder. Så är min presentation igång.